Nee! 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 Det är han som spottar, va? Japp. Åh, nej! Ah! Nej! Skjut honom! Ah! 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 Varför skräms det så? Det är en tjockis! Och vad springer du? Helvete, spring! Ah! Fräl! Händer, åh nej, han står där borta. Nej. Nej! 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 Du kommer skjuta på mig! Han har... Han kan karate! Åh shit! Åh shit! Han duckar, han kan ducka! Det var litet huvud igen i den här garden. Och så bara rullade iväg. Nej! Nej! Oh yeah! Vem har hittat på detta spelet?